Har ni saknat mig eller? Jag har varit så jävla trött. Jag har inte orkat gjort någon film. Men idag är onsdag. Och vad gör man när det är onsdag? Jo, man köper grejer. Det är det livet går ut på. Man köper grejer varenda jävla onsdag. Så idag tänkte jag att vi ska åka och köpa en ny kross. Så ni får följa med. Så åka och köpa en ny krölla. Flytta bara då. Vad fan är släpet? Måste koppla på släpet. Där är släpet. YouTube-effekt. YouTube-effekter, skitsmidigt. YouTube-effekt. Nu ska vi bara ha en dragkrok. Rätt smidigt faktiskt med YouTube. Det är bara jag, annars kan man göra det också. Men jag är dålig på den knäppen. Hello and welcome everybody to one of the biggest YouTube channels in the world. Nej, men det jag säger bara att jag har inte lagt ut någonting på YouTube på skitlänge, och det är för att jag inte orkar. Jag är trött som fan, och det är för att jag äter en medicin som gör att jag blir trött som satan. Men den har jag snart ätit upp, och då ska jag fortsätta göra YouTube-filmer. Om ni vill se mer av mig så kan ni följa mig på Instagram. Där heter jag Jonas Livros, och där är jag väldigt aktiv. Och det är väl egentligen för att det är lite enklare att lägga upp Instagram-videos genom att bara trycka på en knapp och prata massa skit i storyn typ, än att hålla på och redigera och sådär liksom. Så det blir att jag lägger ut mer där. Så vill ni se mer av mitt vackra ansikte, så kolla på Instagram Jonas Livros. Och när det gäller YouTube så vill jag att ni trycker på den här ringklockan, så att ni får notiser om när jag lägger upp videos, så att jag får fler visningar, så att jag blir mer sporrad att göra fler YouTube-videos. Jag vill också att ni kommenterar videos när jag lägger upp den här videosen och övriga videos, så att det blir snack i kommentarsfältet. Ni kan skriva vad ni tycker om videon. Ni kan också skriva vad ni vill att jag ska göra videos om, och vad ni tycker om allt möjligt gött. Och sen så kan ni prenumerera på kanalen naturligtvis. Om ni inte har gjort det innan, så gör det. Så jag får lite fler följare där, och då blir det lite roligare att göra videos också. Idag så ska vi åka till MTL Suspensions. Pratar engelska bara för att han har ett engelskt namn. Jag ska köpa en ny cross. Så vi får se vad det blir, men ni får följa med helt enkelt. Ja, då vill jag ha en extra lång chili cheese. Ingen jalapeno på, är det jalapeno på den? Ja, det vill jag inte ha. Ja. Och en Cola Zero. Ingen meny, alltså bara burgaren och en Cola Zero. Mellan eller stor Cola Zero? Mellan. Japp. Yep. Det kan hon. Det blir godkänt. Jag hade pengar på kort idag med. Så. Tack så mycket. Tack för det. Ha det bra, hejdå. So you had me bite through the bullet. I won't play a second fiddle with you. You look away just when they pull it. You gotta step up, yeah, you miss your you. Ooh, ooh, your time is up now. I'm no fool. I know what you are up to, keep things cool, but it won't help you. This time.
fan gött med en ny AI. Det ska bli kul att provköra den här på banan till helgen. Jag vet inte fan om man gick så mycket bättre än Kavan, men det är gött med elstart i alla fall. Och gött med en helt ny hoj. Ja, fy fan. Prenumerera på kanalen om ni vill se mer av mig på YouTube. Tryck på ringklockan om ni vill få notiser om jag lägger upp nya filmer. Och kommentera i kommentarsfältet vad ni vill se mig göra på YouTube. Och vill ni se mer av mig så följ mig på Instagram, det heter Jonas Livros. Fy fan vad fet jag har ingen kondition. Kan knappt prata. Jag har inte kört hoj på hela sommaren. Men det ser bländning på nu. Ha det bra, hej!